fotbollskille är du. Vad spelar du för lag? Oxelösund IK. Mm. Och nu så har du precis då börjat gymnasiet. Vad är du går där då? Jag går på IK-programmet. I Grindelskolan. Och det som Kaxton sa om dig, det var ju att du såg fram emot att få börja skolan så mycket. Hur känns det nu då? Det känns väldigt bra. Alltså, det var mitt dröm från när jag var ung. Alltså, det känns som jag har nått mitt dröm. Och det är alltså då att gå byggprogram och bli, alltså då blir du jobba med byggnationer. Vad är det något särskilt du vill göra? Ja, alltså jag vill vara i framtiden, vad heter det, byggingenjör. Och om du tittar tillbaka på ditt hemland då i Eritrea, jämför framtiden du hade haft där jämfört med den framtid du nu ser i Sverige. Vilken är skillnaden? Alltså skillnaden är, alltså, de är mycket skillnad. Alltså, först det, man måste gå igenom många tuffa grejer att vara i universitet där. Man måste vara soldat och många tuffa grejer. Här det är enkelt, det är bara kämpa på. Har du märkt att din motivation här är annorlunda jämfört med andra i din ålder? Är det någon skillnad där? Nej, inte så mycket. Alltså, det känns bara att det känns bra att studera i Sverige. Alltså, det är alltid, man känner sig frihet och trygg. Du har ju också ett tydligt mål här, och Kaxton sa det att när det gäller Simon här, så han är så himla driven och vill nå ett mål, och kanske alla inte är det på samma sätt i gymnasiet. Har du märkt det, någon skillnad att du har ett större driv än andra, eller hur skulle du säga? Ja, alltså det är många som har varit här i för länge, men de är fortfarande på fel ställen, man kan säga så. Alltså, jag känner många vänner. Jag har många vänner som har bott i 7 år, och de är fortfarande i introduktionsprogrammet. Och det känns som jag har kämpat mycket att komma in på den program som jag vill. Men då måste du ha en extra utmaning ändå på gymnasiet nu när du har varit så pass kort tid i Sverige jämfört med alla de som har bott hela sitt liv här då. De ska du liksom gå tillsammans med liksom, och kunna läsa och förstå allting. Hur är det? Ja, alltså om du skulle jämföra mig med de som har bott sitt hela livet i Sverige. Alltså, det är svårt, men förra året var också värre eftersom det var corona. Grejer och det är mycket distansundervisning. Ja, distansundervisning. Men nu, alltså, man kan umgås med dem, man kan förbättra sig så mycket. Det är därför, alltså, det är lite grann svårt, men också bra för att umgås med dem och kan utveckla sitt språk. Men just språket är ju fascinerande. Om du har varit här alltså inte ens i 2 år och lyckats ta dig in på gymnasiet nu och kan prata svenska så här. Vad är din hemlighet? Hur gör du för att lära dig svenska bra? Alltså, bara kämpa. Alltså, det är bara kämpa, jag skulle säga så. Om man kämpar, man kan uppnå vad man vill. Alltså. Men hur har du gjort då? Är det något särskilt? Har du lyssnat på svenska på något särskilt sätt? Eller liksom, har du läst enkla böcker? Eller hur gör man? Ja, många böcker och filmer och även musiker. Alltså, man måste bara fokusera på svenska. Alltså, jag har slutat att titta på film som är på mitt språk. Och att umgås med de som har samma språk som mig. Att försöka prata med någon som kan svenska, bra svenska. Den. Har du kunnat lära något genom fotbollen då? Ja, så man kan lära sig i fotboll många grejer. Så vi pratar där i svenska, så man kan lära sig mycket där också. In med bollen i mål. Det fattar du vad det betyder? Nej. In med bollen i mål. Aha, in i bollen.
Ja, bra. Det kommer att gå superbra här då. Men då har du, är det 2 år framför dig nu då på gymnasiet eller? Ja, 3 år. 3 år? Mm. Ja, hur känns det då? Det känns bra. Det känns lite svårt eftersom de är yngre än mig. Alltså, jag är 18 år och de är 16. Men det är bara att fokusera på att plugga. Alltså, det är det noll. Så allting är enkelt där. Du får böcker, du får pengar, du får allt. Alltså, det är noll tror jag. Du tycker att det är bra förutsättningar här? Ja, det är, alltså, man kan uppnå sitt dröm så enkelt. Men man bara kämpa och fokusera på sitt dröm. Säger Simon Bere Kidane, alltså Nyköpingsbo eller Oxelösundsbo till och med. Oxelösund. Viktigt. Viktig skillnad. Jag står här i Nyköping. Lycka till med att bli byggnadsingenjör. Tack så jättemycket. Vi hörde också Kaxton Jokic.